Mår du? Får jag spela? Jag tycker om när jag får göra vad jag vill. Väldigt käckt med att läsa rapporter. Det är alltså så fantastiskt mycket gott stoff där. Och då har han lovat att nu ska det bli lagt på den där interna nätet. Så vi borde ha 2 dagar minst för att komma igenom och verkligen diskutera varje enaste rapport där. I anledning av dagen som jag önskar Pia extra välkommen här. Hon är ju en av veteranerna på området. På våren har man sin hatt och jag pajar en katt. Kan hända om solen vill att den skiner lite till. Bina Bäckström. Jag jobbar 8:e året som klasslärare. Men det är första året som jag jobbar med att skriva sektläsning. Jag har en årskurs 1 på 16 elever. Jag skulle sätta igång och planera att skriva sektläsning det här. Så hade vi tänkt oss att vi skulle använda elevernas egna texter och det de producerar som grund för läsinlärningen. Nu visade det sig att min grupp elever, så 12 av 16 kunde läsa. Alltså 6-åringen som jag hade där i 99, det var till vår förvånad så skrev alldeles lite läsning utan att vi hade tränat för läsning. Vi måste gå rätt i klassbiblioteket. Yeah. Vi går regelbundet till stadens bibliotek och vi har 4 stycken, 3 laptopar och en fast dator. Och det har rektorns inställning till arbetsmetoden har varit väldigt positiv. Föräldrarna har varit väldigt positiva också. I klassrummet så har jag både printer och internet kopplat. Tanken är den att vår skola ska få iPadar. Vi skriver ungefär 3-4 gånger i veckan. Eftersom vi har haft ett stort projekt om bondgården. Sen har vi också gjort fakta om bondgårdens djur, så vi har haft liksom 2 olika sorter. Men det är svart att få 72, så har ni skrivit lika mycket. Sen har vi jobbat med namn som tema. Och då har vi haft namnrams. Några har bilder, andra har inte. För att, ja. Eleven bedöms i hur väl de vid utgången av årskurs 1 kan skriva ljudenliga ord. Och det menar jag, det kan vara ett passande krav i årskurs 1. Björklund? Jag jobbar i byskola och jag har en 1-2 på 14 elever. Vi har iPads, men att vi har inte att skriva på. Tangentbord heter det. De har jag egentligen lite väntat på att jag ska få dem. Jag har 4 datorer i klassen med 4 olika program. Vi har det printer och det färgprinter. Vi jobbar i par, det är var de själva står. Yeah. Som djurande tangentbord, så får de ju lyssna själva på en ordlista. Medan en annan så kunde han skrev allting rätt skrivet, Bäck. Fredriksson, tillsammans med Linde. Att jag har en årskurs 1. Orsaken att vi skriver ihop är att jag har en specialklass. Hon vill säga namnet hela tiden. Ja, poängen är alltså att vi slår ringa in L 50 gånger och så säger L samtidigt. Då kan man den ju, den bokstaven. De fick skriva. De fick 3-4 rubriker. Och sen vem tog kvasten? De älskar mysterieböcker att vi har läst. Väck från datasalen. Datorn är in i klassrummet istället. Ja, ja. Vi brukar inte gå på pennarummet hvis vi ska skriva. Den ska vara disponibel 20 timmar i veckan. Vi kommer alltså från Mortens broskola i Esbo. Vi har 18 undervisningsgrupper och 370 elever. Och Pia och Cassandra jobbar nu i nybörjarundervisningen i 1:an och 2:an eller mycket textilslöjd. Vi har 50 datorer ungefär, laptopar och 370 elever, så att vi tycker att det nog är för lite. Alla jobbar med datorer i skolan vår. Vi har trådlöst nätverk i skolan som alla använder. Men sen jobbar vi också, vi är också digitala läxor. Gör typ 100 stycken uppgifter, vilket de annars kanske gör 10 i en läxa. Men här då? Fria säger att i 2006 så var det egentligen sent ute. För i 2004-plan stod att vi skulle skriva på dator. Och då kunde jag inte räcka att skriva så mycket för hand. Men på grund av den ängstelsen så må vi kontrollera att det inte går ut av handskrivningen att vi väntar till andra klassen. Att det är dokumenterat i Norge, Sverige och i Finland att det blir inte någon dåligare handskrivning. Ja, och vänta där. Men att ändå att det finns ändå kvar det där. Ja, men det är inte bra. Ja. För lärföräldrar, de har trän på handskrivning i det oändliga som de kan. Det är väldigt gott. Och att vi har så höga pulpeter. Ja.
Sen det har varit jättesmart att, liksom, att, just det, att vi står vid den solen. På våren har man sin hatt och jag pajar en katt. Kan hända om solen vill att den skiner lite till. På de där vissa som var jättesvårt, liksom, att stå stilla, så för dem har det varit jättebra. De får massor gjort där de får själv välja vilken, så att säga, position. Ingen väljer att sitta vid bordet, liksom. Utan antingen står de eller sen ligger eller just sådär. Våra bärbara datorer tas in i klassrummet när det än används, står det här. Det är datorvagnar, vi har sådana vagnar där det ryms tidigare. Ja, riktigt. Så de rör på klassen. Ja, och när du lägger tidning så står det i klassen hela tiden. Jag har fått en sån uhygglig propaganda från iPad till att bruka en pekefinger. Så då vill jag säga att det bör vara obligatoriskt, som du säger, med att 7-åringar ska lära sig till fingrar. För det är ju så enormt vad jag taper uppover resten av livet av att inte kunna det där. Det här paret de skriver med datorn. Och sen när de illustrerar så skriver de dessutom för hand av sig själva. Så hon illustrerar med står välkommen till våren. För hand är någon halv mening och jag förstår överhuvudtaget inte vad den här eleven hade skrivit. Och så kom vi överens att nu skriver du på datorn. Och så skrev han på väldigt kort tid nästan en hel A4-sida. Från Giväskele, en pojke, där skulle skriva brev till fjärde klassen för hand. Och det blev 8 ord på en timme. När de hade skrivit på datorn på en timme, då skrev de 70 ord. Fantasifåglar, och så har de skrivit om fantasifågeln. Vad de säger, de har alltså gjort en dialog till varandra. Nu börjar jag att ruva. Ägget kläcks nu. Vi har hittat ett bra häckningsområde. Vår unge är jättesöt. Ja, den är söt. Vi är fröätare, att jag går och letar frön till oss för att vi får mat. En tidning, vi har tidningsvecka, så gjorde vi liksom. Och då skrev de i par. Och då fick de liksom välja själva att vissa skrev någon reklam och någon skrev någon sport. Ja. Men lite så ritade de då till. Och det här gjorde vi liksom så att vi gjorde det som en klasstidning. Att de fick inte liksom hem dem på något sätt. Utan de blev i klassen och då den har varit jätteomtyckt att de, när de har friläsning så går de och bläddrar i den. Att här är nu lite sådär, de har tagit inspiration lite av vad som hände och så var det något. Det enaste jag har kritiserat här är att det skulle haft det på 2 spalter. Det har blivit mer tidning. Precis, ja. Det som visade sig gott på videon där från Bobäck, det är att vi får rubrik och underrubrik och så text. Att du får väldigt skillnad på storlekar där. På matematiken, det var en gång 20 bambin, då kom 10 björnar och upp 9 bambin. Hur många blev det kvar? Och sen har vi då gjort lite sådana här grupparbeten med 4 i varje grupp. Och då har vi gjort om bondgården då. Och då har liksom, att det här, de jobbat i par. Då har det faktiskt varit så att vissa har skrivit. Det här har vi också haft lite handskrivning bara för att testa det. Och då hade vi så att vissa skrev en faktaruta, några skrev på datorn och så några ritade och fixade rubriken. Och vi hade inga färdiga, liksom, vi hade bara gjort en tankekarta på smartboarden. Och vi gjorde samma sak med startfåglar, men då gjorde vi så att de hade alla en egen fågel som de liksom. Ja. Det är vanlig storlek. Tidningar kan vara A4. Att vi har gjort datakörkort som vi har gjort en för nya läroplanen, så alla loggar in. De hittar skrivprogrammet själv, de sparar, de skriver ut, de ändrar font och storlek. Jag behöver inte hjälpa dem något mer. Flyttar mest möjligt ansvar på ungarna själv. Det är lika att du kan bli frigjort av det som verkligen ungarna inte kan. Men... Tänk så på riktigt, de faktiskt pratar språk med varandra. De hala och lyssna och skriva och läsa. Varför skulle de inte skriva på textilen? Alltså det gör vi ju. Men att visst skriver de och utvärderar det som de har gjort. Ja. De har hittills skrivit för hand, men att nu när vi har fått de här iPaderna, nu tror jag att det går lättare att börja. Okay. Den nya läroplanen kräver att vi ska skriva i alla ämnen. Det blir ju mer och mer dator och mindre handskrivning. Det är massor av som går nettopp på handskrivning kontra datorskrivningen där i Vasa. Vad det fina med Vasa det var att det är helt från starten till både utvecklingsarbete och forskning. Mikaela Lemström. Men sen efter den här kursen så sen tänkte vi riktigt släppa loss så vi blev väldigt inspirerade. Men vi är bot varann 2 och 2. Ja. Precis enligt dina direktiv. Det ska se vara sånt, fördi att jag har sagt det. Men om man har en
pedagogisk begrundelse för det. Förskolan, vi har olika teman. Så de har vi nu sen, det har varit det största tema som Annette har följt med hela tiden. Så det har varit butiksprojekt, så de har gjort butiksreklamer och lite introducera tidningen och sen blev det som ett sån här röd tråd i hela verksamheten. Ja. Sektion 2 spalter så ser det mer professionellt ut. Ja. Bil kostar 0 euro, märke en Volvo. Och man får köpa dem i S-market. Och en Citroën kan du få för 19 euro. Här har vi lite skrivit till. Han övar med bokstäver och lite siffror och sånt. Ja. Och det är hans sätt att... Och den här otroliga utvecklingen vad du faktiskt har sett. Nu när de har bara skrivit och skrivit och par, vi har prövat olika par, svaga, starka. Skriv inget lättare än dess. Mitt i morsdagen så har de skrivit brev till mamma. Så det är, hur mår du? Får jag spela? Jag tycker om när jag får göra vad jag vill. Och du är snäll som en karamell varje kväll. Blir det på det mötet ikväll? Ja. Då var det han med allt det där. Dagen kämpeutställning. Det var mer som grupparbete. Älg och häst. Här är älg och häst. Publicera på alla väggar så vi ser att här är ett skrivmiljö. Kasta inte i skogen plast. Kråkor blir kvar i Finland och där får man energi. Spara maten till nästa dagen. Och inte köpa onödigt mat. Och djur är viktiga, men man får inte kasta rosk i skogen. Djurerna vet inte att det är rosk som de tror att det är mat. Vasa bytte med 7-åringar. Och svenskan begynte också med 7-åringar. Men det att den begynte med 6-åringar, det huvudsakligen var förskolelärare som drev det. De hade ingen läsetradition som de skulle kvitta sig med. Så det kunde bara kunna skriva. 5-åringar är därför 6-åringar var för 15 år sedan. Vi jobbar parvis och vi har ju många av barnen som har en ganska svagt svenskt språk. Mm. Så det här stödjer ju också helt otroligt när vi är två. Lindqvist. Katarina och Lena heter, vi har jobbat i Sjunde svenska skola, årskurs 1. I vår skola har vi jobbat med det här att skriva sig till läsning sedan 2009. Ettorna och tvåorna har 4-6 datorer. I ena klassrummet har vi plats för 26 barn, de sitter vid bord. Och vi har mycket utgått från poetens penna som är supermaterial, hoppas alla har det. När vi valde det här restaurangtema så började vi att tänka med att leka med ord. Eftersom vi alltid är båda två i klass. Och så hittade de själva på. Och så skrev de menyer. Och när de gjorde menyerna så gjorde de förrätt och huvudrätt. Vad är rätt stavat och vad är fel stavat? Och vissa grupper gick sen in och ändrade på sina stavningar. Och andra grupper lät sina menyer vara precis som de hade skrivit dem. Och andra blev någonting helt eget. Inuti och alltihopa. Och sen hade vi lite fest. Men det här var ett tema som sträckte sig över 6 veckor. Och det är ju nettopp det som är poängterat på med nya läroplanen, att nu ska det vara en tvärvetenskapligt arbetssätt. Och det är ett tema. Är den här är poetens penna för årskurs 1 och så tvåan är Valters fosforist och sen. Så den rekommenderas. Magiska, vad heter det? Magiska. Jenny Nyman. Vi jobbar i årskurs 1 och vi har då 4 datorer. Så gjorde vi en bok tillsammans. Alla bokstäverna. Ja. A som i Alma, B som i Bamse, C som i cirkus, D som i dag, E som i Emil, F som i fågel. Ja. Också olika teman som jag arbetar några veckor med. Och då var det då välkommen på kalas hos Kasper. Här vi då pratat om att hur skriver man inbjudningskort? Jo, man måste skriva hos vem det är. Tomten hade just vaknat. Alla nissar jobbade flitigt med klapparna. Och tomten gick ut för att renarna mådde bra. Men så här att en nisse kom in med en ny ren. Och den hette Oskar. Har en grön tavla här längst fram. Och så har jag också en tavla här. Sen har jag då en dator där som jag använder och eleverna använder. Och så har vi 3 stycken här. 3 datorer där. Och jag är rädd för att de två och de två och de två vill förstöra varandra. Så jag brukar bara ta väck den datorn där och så bara hade ett ord att det var din position för att snacka med dig och snacka med det. Det som jag undras på det är ju att den inredningen där, den ser ut för att vara väldigt vanlig i Finland där. Den tar ju upp gräsligt mycket av arealet i förhåll till de tegningarna med i 4 grupper som sitter ute i motisterkampen. Hvordan ska vi få den pedagogik med par, grupp och klass?
och är upptolkades till att par är det viktigste, därefter gruppa. Klassundervisning ska aldrig reducera. Och då, då vi har en inledning som tillsatt, då var det en ny sam. Jag jobbar då i en tvåa, så vi har använder både de här iPaden och vi använder datorer. Okej, här är då framme i klassen. Sen har jag gjort så att jag har elevgrupper. Sen har vi två bord då, som är helt arbetsbord. Vi har ett här och ett här och där. Just ni två paraskriver nu så kan de diskutera i fyra grupper. Alla i skolan är positivt inställda mot det här. Och jag tänkte också med det här 10-fingerssystemet så ser man också att det är så jättevana med sin telefon nu. Att det är inkört det här. Det har jag jobbat på Mangårds förskola. Vi har väldigt lite så här egna böcker, så vi jobbar mycket i grupper när vi jobbar med tema. Så det finns vuxenskrift och det finns barnskrift och barnskrift är aldrig fel. Mm. Och det släppte på något sätt. I Danmark är det ju snack om bönstavning och vuxenstavning. Och plocka blommor, inte fridlysta blåsning. Att man får elda och grilla kål om vädermannen säger OK. Men hund får vara i skogen nära flickan, hund får inte skrämma Harry. Fick vänta på att de skulle komma i datorer så de skrev för hand för de måste att vänta. Ja. Det här är så att man får simma i var man vill men inte nära andras hus. Här, jag har jobbat skilt med förskolan men vi har också samarbetat med förskolasisterna som Marika jobbar med så därför står vi på det här. Det var en gång en prinsessfamilj och ett slott. Det fanns två flickor. Ena flickan hette Elsa, andra flickan hette Anna. Och mamma och en pappa. Nu sagan börjar. Här är ett hav av kvitter. Vad kan vi göra då? Vi kunde ju försökt flytta det ner dit, men vi kunde gjort dubbelt så stora bokstaver. Så hade det fyllt helt ner där. Husk på att då är det styrka, detta med bild. Det är styrka i den nya läroplan. En katt kom. Hjälp, jag flyr, sa Elsa. Vad du säger, sa Anna. Elsa sa åt Anna. Ja. Och tänk bara på det. Visst jag har varit dubbelt så stor bokstaven så har det räckt ner hit. Det som jag har gjort hemma för att i praktiken i förskolan så har vi inte kommit så där hemskt långt i att skriva sig till läsning. Vi har börjat på att skriva bokstavet och ordböcker har vi jobbat med. Sen har vi gjort projekt tillsammans med förstaklassisterna, våren. Och då har vi delat oss så att förstaklassister och förskolemann är par tillsammans. Och vi har gjort jobbat i stationer, en del har letat fakta, en del har pysslat och en del har skrivit ordböcker på fjärilens. Det var en gång en hungrig nyckelpiga, den åt mig. Jag heter då Marika och jag jobbar där i Solviken skolan med årskurs 1. Jag har jobbat 2 år nu med intelligens på tangent men det där först i och med den här kursen då i januari kom igång med det här att skriva sig till läs. Eller egentligen 3 olika teman här. Det är ju som att ha en familj, en annan familj på jobbet. När jag säger nu ska vi läsa högt så frågar barnen får vi sitta i soffan. Ja, så hoppar de alla åtta i soffan. Vi har alla möjliga specialbehov men det har varit mycket tacksamt att jobba med dem. Livet i skogen eller djurens hem eller någon att den ska heta. Och då sökte vi först fakta från faktaböcker faktiskt. Vi plockade in alla skolbibliotekets faktaböcker om det där haren och älgen. Och så fick de leta fakta och fundera på det. Skrev då fakta om båda djuren. Sen skrev vi mattesagor. Att haren hoppar 11 skutt åt höger och 7 skutt åt vänster. Hur många skutt hoppar haren. Och sen fick vi skriva meningar om älgar och haren. Och sen till sist en saga där det måste ingå en älg och en hare. Och på första bilden, den försöker få ägg. Den fick ägg och den fick babyn. Mamman hade en låda med pizza. Mamma hittade en låda med pizza i skogen och gav den till ungarna. Mmm, vad det var gott. 100 taxar babyna. 1, 2, 3, 4, 5. Det är ju en 6-siders bok det där. Ja. Det borde inte bli på ett. Sagan om en uggla. Det var en gång en liten uggla som spelade fotboll. En dag så tappade ugglan bort sig i skogen. Nästa dag var den nära hemmet. Och mamman kom och hämtade ugglan. Så hon gjorde stora bilder. De gick hem och lagade mat och pappan kom också hem. Böcker som vi som sagt jobbar i stationer. Här och då gjorde vi då just det här projektet om våren. Där med stationer och det där jag ville veta hur det går till. Jag bjöd in mig själv på studiebesök och så var jag där en förmiddag och tittade hur de jobbar i stationer. Och de har alla
alla de där lärarna gått både där språkets magiska. Och annars kan ni gå på studiebesök i mina 64 videor. Ja, så vi ska göra grupper så här istället för min hästsko. För här har jag en samling. Vi har en stor matta så har vi kuddar här. Ja. Lavebänka, ja. Sån och sån. Och för exempel videon ifrån Piteå, där ser det samma. Där har vi all gemensam undervisning. Och därmed så får frigöra resten av arealet till att sitta i grupp. Jag börjar alla meningar med. Jag är eller jag kan eller jag. Och jättefint är det. Jag är Emma, jag kan jula, jag vill ha en glass, jag är 20 år, jag är glad. Jag älskar mamma, pappa och Axo. Och så har vi haft kalastema, sugrörets kalas. Och det har skrivit jättelånga texter, tycker jag. I januari var det här, ettan. Lukas och Ninnis kex med kex. 3 skedar mjölk, 10 teskedar vatten, jäst. 1 tesked salt, 2 deciliter ägg. Lukas lat äter upp sin goda mat. Den lille starke Simon skulle fara på fest. Men katten klöste Simon, han måste få en ny väst. I och med att ASL har fått igenom i Sverige och det är 10 000 medlemmar på den ASL Facebooken. Det är därför kursen blir kallt att skriva sig till läsning. Och där sitter ju en dame som har varit på min kurs och skrivit den boken. Eva Nygård, jag jobbar som administrativ dagningsföreståndare i Sjundeå. Och vi har ju då skolan här representerad och sen då förskolan och imorgon är de kommande språket på data. Så att vi har det från 3 kommunala svenska daghem. Så tänkte att min roll är kanske det att försöka få den där röda tråden liksom. Att vi får Arne ikväll till 7 och då är de inbjudna. Jag har 25 anställda på de här olika daghemmen. Att vi är bara 2 här från förskolan nu. Och jag tror också att det är jätteviktigt då, att all personal, allt från dagens biträdande till assistenter och allt annat, se det här också. Liksom ny fart och ny kraft. Det känns så där spontant som Katarina sa när förskolan berättade om sina tidningar, att vad ska vi göra sen i nästa år? Att komma samarbeta med småbarnsgrupperna och sen också upp till skolan. Liksom. Samtidigt som jag ser att det att jobba med 1-5-åring, det är något helt annat likväl. Och därför är det att vi har bägge dessa kurser här. Grunden till att det går så snabbt, det är att förskollärare, de har ingen läsetradition. Aldrig varit något krav om att förskolebarn ska lära sig att läsa. Och därför så gör det helt naturligt, det börjar med skrivningen. Vi tar en paus på en 10 minuter så jag får rigga mig till här. Och att jag kan få kika lite närmare på det som folk har med sig.